Martin. Och nu har vi 100 meter kvar till start. De är iväg. Öppnar snabbt en bit ut i banan, bland annat 6 Vaprio. Igen vidare spår återfinner vi 9 Marciano. 6 Vaprio, 9 Marciano. Där bakom 4 Diamantelar, 7 Zlatan Krik. 6 Vaprio ser ut att behålla ledningen på utsidan. 9 Marciano där bakom Diamantelar, Zlatan Krik lägger ner. Som femte, 8 Corsiam, 500 meter, kilometertiden 06,1. Ytterligare en bit ner till Million Dollar Rhine. Där har vi andra spår, 5 Chalamar Duguez, 3 Galeste. Det vi är ute på slutrundan. Den ledande 6 Vaprio har 9 Marciano på utsidan. Vi har invändigt läge för 7 Zlatan Knick. 8 Corsiam, 2 Million Dollar Rhine. Där i andra spår provar en bit ner i tredje, gör nu 3 Galeste. Har en bit fram till ledande 6 Vaprio som har travat 1000 meter på kilometertiden 08,8. Mätt som andra 7 Zlatan Knick. Just nu tredje 8 Corsiam, fram invändigt även 2 Million Dollar Rhine. 50 just nu 3 Galeste. Fortsatt med en klar ledning, 6 Vaprio. 6 Vaprio med en bra bit ner till 7 Zlatan Knick. 8 Corsiam. Sedan följer 3 Galeste, den bit ut i banan här med ett dryga hundring igen till mål. Vaprio före Chalamar Duguez. Raffin latchar tillsammans med Vaprio. Patrik Nilsson sa väl så bra som man kunde säga det. Raffin latchar, det var vad han gjorde.